äkta par. Eller äkta och äkta, men äkta. Ja, jag vet inte, men vissa av dem är gifta. För jag tror att vår första par är gifta. Det är ett musikerpar, skulle jag vilja kalla dem för. Kjell Roos och Kikki Danielsson. Sen har vi ett skådespelarpar, Kim Andersson och Lars Namburg. Rätt redan från början. Mm-hmm. Ni är inte gifta. Nej. Nej. Nej, men jag tror inte på äktenskapet som institution. Då går, kan vi inte ha den frågan. Nej, men vi har hållit ihop länge. 12 år. Det okay. Ja, det räcker för den här tävlingen. Okej, okay. Gör det. Och så har vi vår tredje par som jag också skulle vilja kalla för ett musikerpar, nämligen Hasse Andersson och Monica Forsberg. Jag gissar att de flesta har sett Hasse många gånger. Jag vet inte om lika många har sett Monica. Och framförallt så tror jag inte alla vet att Monica är specialist på dubbning och dubbar diverse tecknade filmer, till exempel Disney. Hej farbror och Adde, det är jag som är knattarna. Oh boy, oh boy, oh boy. Ah. Det var beviset. Hasse, pratar om med dig sådär hemma? Någon? Ja. Nej. Du kan inte prata som han pratar. Nej. Nej, det går inte. Nej. Nej, det förstår jag. Jag kan ju. Dörren! Dörren, visst. Vi ska stänga dörren. Jag tänkte ju säga, nu ska vi stänga dörren. Ja, men ni ska har... Ska vi börja själva tävlandet, frågandet? Är ni beredda? Är ni uppladdade? Ja, ja. Då börjar jag med den första frågan. Nu är det ju tävling här och eftersom ni har gett in i den här tävlingen så gissar jag att alla är lite tävlingsmänniskor sådär. Och nu gäller det männen här. Och jag skulle vilja fråga er här ute nu. När din man tävlar, vem gillar han då bäst att tävla med? 1. De som är lite bättre. De som är sämre eller de som är lika bra? Har ni förstått frågan? Ja. Ja, med viss tvekan. Det var en allvarlig fråga. Vi kopplar bort buren. Jag tror jag börjar med Kikki. Hur är Kjell när han ska tävla? Han är väldigt mycket för att tävla. Han är en tävlingsmänniska. Jag tror att han vill tävla med de som är lite bättre. Ja, okej. Flytta på lite så. Ja, Kjell? Ja. Nu vet vi allt om dig. Ja. Vad tror du att Kikki har sagt? Ja. Ja, jag hörde vad du sa. Vad tror du att Kikki har sagt? Ja, jag tror att hon har sagt att jag tävlar gärna mot dem som är lite bättre. Rätt! Det innebär poäng. Det blir en tulpan till Ros. Då leder vi. Ja, vad är det där för något? Ja, vi har nya blommor här. Det var ett klagomål igen på våra olika poäng. Nu såg man inte hur många poäng som hade. Nu provar vi enstaka här. Så det är en lite tunn ut, men den betyder ett poäng. Förlåt, en poäng. Vi har fått klagomål på det också. Vi leder. Ett poäng. Det är en poäng. Nu kopplar vi bort buren. Kim? Ja, gud, så svårt. Mm. Han är ju inte tävlingsmänniska, Lars. Nej. Men han är ganska bra på det mesta ändå. Så jag tror att... ja, någon som är bättre. Okej. Okay. Ja, Lars. Ja. Vad tror ni kring dig när det gäller tävling? Eftersom vi är ju i samma bransch, va? Så att tävlingen kan bara bli på ett villkor, alltså, så att jag gillar ju att tävla med de som är lite bättre och tävlingen för sig går på det. Poäng igen. Det börjar med att vi kopplar bort buren. Monica? Ja, jag tror att det är på golfbanan han tävlar. Det är enbart där. Och jag tror han vill tävla med någon som är lite bättre. Lite bättre? Ja, det tror jag. Jaha, Hasse. Nej, jag tror att hon har sagt att jag gillar att tävla med någon som är lika bra. Nej, tyvärr. Någon som är lite bättre tror hon också. Ja, så nej, ja.
Nej, det hade inte jag sagt heller. Men... Nej, nej, jag vill ju ha att du ska vara lika så liksom man får chans att vinna. Alltså. Jaha, det var första frågan. Det står 2-2. Nej, vad säger jag? 1-1-0 står det. Den har ju då inte känt varann så länge. Nej, det finns fler frågor. Ja, visst, den här tror jag. Mm. Den här tror jag ni klarar galant. Mm-hmm. Då så, hoppas att ni hör också där inne. Mm. Om din sambo, eller man då, blev tvungen att emigrera, vilket land skulle han då välja att flytta till? Är frågan uppfattad? Frågan är uppfattad. Men det är väldigt glad, lycklig. Det har de precis pratat om innan de åkte hit tydligen. Ja, då kopplar vi bort er. Så då börjar vi med Lars och Kim då, så får vi se här. För ja, det har ni tydligen talat om. Det var inte så svårt eftersom vi har ett stycke land i Grekland som vi inte har byggt på än. Så tror jag att han skulle ta sitt pick och pack och flytta dit. Det låter väl troligt. Du har en sån där i beredskap. Ja, Lars? Ja, det finns många länder att välja mellan. Men ja, jag tror att du har gissat på Grekland. Ja. Så fantastiskt, av alla länder så gissade hon på Grekland och det visste du att hon skulle gissa på, ja. Den här tävlingen är fenomenal. Då kopplar vi bort igen, ja. Då ska vi höra på de här som inte har känt mig så länge, Monica. Nej, jag kan inte tänka mig att Hasse vill byta land alls. Han vill nog helst bo i Skåne hela sitt liv, kan jag tänka mig. Ja, det är ju på gränsen. Nej, ja, men du måste. Jag måste säga att han inte. Det står här. Är tvungen att emigrera. Är tvungen att emigrera? Ja, ja, jag tänker att han flyttar nog inte längre än till Danmark så han är hem. Med cowboyhatt. Ja. Ja, Hans lille. Mm. Ja, vad tror du Monica har sagt det då? Vilket land tror du att hon har sagt att du skulle kunna tänka dig nu att emigrera till under två? Hon har väl sagt Värmland. Ja, ett sånt sak kan man bara få av en skåning. Värmland är inte ett utland. Nej, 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 okej. Nej, men det är utland. Jaha. Ja, ja. Ja, och det kan ju vara... Var är ett tre som ja, jag kan tänka mig? Ja. England, Mauritius eller USA kanske. Ja, ja, det är bra. Vilken tar du nu då? Nu är spänningen olidlig här. England. Jag var lite elakt. Det var ingen av dem hon hade trott. Nej, vilket trodde du då? Jag trodde du skulle flytta till Danmark. Så på, sin höjd. Hem. På sin höjd. Danmark! Ja, jo, men det är fint i Danmark. Oh, nej, hon trodde inte du skulle flytta överhuvudtaget och på sin höjd. Nej, men jag var ju tvungen till det. Ja, visst. Jag försökte. Mm. Men det är klart. Ja, nej, det är väldigt tomt där borta. Ja, ja, men det är dåligt. Det har ingen näring i min låda. Jag ska klaga. Nej, och det behövs ju inte heller om nej. I det här läget. Ja, då är ställningen något ojämnt, kan man väl säga. Det är... Koppla bort. Nej, men kära någon, jag blev så tagen av detta. Vi kopplar bort buren igen. Ja, nu ska vi höra. Ursäkta. Jag tror att Kjell väljer Spanien eftersom vi redan har ett hus där han älskar att spela golf. Det finns många fina golfbanor. Jag tror att han vill spendera resten av sin ålderdom, håller på att säga. Resterna. Ja, Spanien. Ja. Ja, Kjell, Spanien. Förlåt? Spanien. Jag tror att det var liksom redan avklarad. Det var ett svar och en poäng. Sådär. Jaha, då är ställningen efter två omgångar 2-2 och 0. Och då får vi med er byta plats. Ja. Thank you.
hoppas ni kommer att uppfatta den här. Nu är det så här att du och din fru är bortbjudna på middag hos goda vänner där ni träffar en ny bekantskap, ett äkta par. Och mannen där visar sig ha extrema politiska åsikter. Tvärt emot vad du själv tycker. Och han vill hemskt gärna ge uttryck för de här åsikterna hela tiden och mycket högt och ljudligt. Då är frågan, hur reagerar nu din fru i ett sånt läge? Det är tre alternativ. 1. Hon går direkt i konfrontation med den här personen. 2. Hon försöker skoja med honom och driva med honom och göra sig lustig över honom. Eller 3. Hon försöker till varje pris byta samtalsämne och tala om vädret eller något mer neutralt ämne. Är jag uppfattat? Ja. Okej. Okay. Du vet redan vad du ska säga. Då kopplar vi bort buren. Ska jag börja med dig, Kjell? Ja, jag tror hon börjar prata väder. Eller något sånt där. Ja. Det tror jag. Ja. Det svarar jag. Hallå, Kiki. Ja. Vi fick ett snabbt svar här en gång. Ja, det blir nummer 3. Vadå? Det sista alternativet. Det sista, ja. Ja, ja visst, var det det. Absolut. Prata med. Det går bra för dig här. Ja, bra. Bra gjorde. Vi kopplar bort igen. Lars, vad skulle Kim göra? Alltså, hon hugger direkt skoningslöst. Ja. Inget väder. Vilket där. Var det? Ja, det är ettan. Hugger direkt, ja, du menar komfortabelt. Ja, just det. Ja, ja, Kim? Ja, det här blir svårt. Det finns ju två alternativ att välja mellan. Konfrontation eller göra bort vederbörande. Men eftersom jag är en snäll person... Nej, men jag går till konfrontation. Ja, visst. Det är ingen tvekan här överhuvudtaget. Vi kopplar bort er igen. Ja, Hasse, vad säger du? Nej, var hon ens här så skulle hon gå i konfrontation, det vet jag. Det vet jag. Jaha, Monica? Ja, jag byter samtal sen. Det gör du inte. Nej, det säger han. Vad hon ens säger så går hon i konfrontation, säger han. Så det är fel. Inte när det gäller politik, Hasse. Vi har mycket att diskutera. Väldigt mycket. Ja, det blir ingen poäng där heller till mig. Jag frågade ju när ni kom om ni hade... Men du sa, vi känner varandra så väl. Ja, man kan tycka... Jag hoppas inte den här tävlingen kommer att komma emellan er. Nej, men nu kommer en bra fråga, tror jag, som ni klarar av. Är ni värre det där? Ett nytt och mycket omtalat naturmedel lär förbättra den fysiska och intellektuella förmågan med nära 20% utan att ge biverkningar efter vad det sägs. Vad gör hon? Köper och använder undermedicinen Bums. 2. Hon struntar i den. 3. Hon föreslår glatt att du ska pröva den. Är frågan uppfattad? Ja. Mm. Då kopplar vi bort buren. Det var muntra fruar här inne. Ja, ska vi... Vill du ha kanske lite tid att tänka på, eller? Det är lika bra. Nej, det är lika bra. Det är lika bra. Låt oss koppla det bort, så ska vi se. Nej, hon struntar i det. Det är nästan säkert. Att hon bryr sig inte om piller och så. Nej, ja. Jag tror mer på naturmetoderna. Ja, alltså nu är jag lika nervös som du är. En liten blomma måste vi. Det var tvåa nu, så vi är överens här, så det inte kan bli något. Alltså att hon struntar i det. Ja, Monica, vi håller tummarna nu allihopa här. Ja, jag struntar i sånt här. Oj. Det var fint. Självklart, visst. Han var... Självklart. Då kopplar vi bort buren. Då vill vi höra vad Lars från Kim. Ja, 12 års äktenskap. Erfarenheten säger mig att hon kommer att sticka ner medlet under näsan på mig och säga att det här vore väl bra. För dig. Är det då det fysiska eller intellektuella förmågan hon vill förbättra? Nej, det tar vi inte här. Nej, vi tar inte den. Nej, vi tar det vidare.
Kim, jag har fått ett svar. Ja, eftersom jag själv är fullkomlig så, och jag är väldigt mån om min man, så tror jag nog att jag skulle testa det på honom. Ja. Vilken blomsterprakt, ja. Då kopplar vi bort buren igen och sen går vi till Kjell och Kiki. Vad säger du? Hon köper direkt. Hon köper direkt. Alltså ni är väldigt säkra. Och prova på sig själv också. Ja, jo, ja. Mm. Ja. Hon förväntar sig ett väldigt bra resultat. Mm. Ja, Kiki, ni, alltså, ni är väldigt säkra här. Behöver inte någon betänketid alls. Vad Kjell sagt? Ja, eftersom jag tillhör den här lättlurade typen och har hela min skafferi fullt med olika medikamenter som jag aldrig använder. Jag spenderar mycket pengar på, så tar jag nummer ett. Ja, vi får en sak. Ja, men ni har lite otur, Hasse och Monica, för ni möter faktiskt liksom otroligt skickliga tävlare. Ja. Vi brukar inte ha så här. Så att, ja, men vi har en fråga kvar och det är den praktiska frågan. Och då får jag be er tre komma ut ur buren och komma fram här på golvet. Så ska ni snart vara med. Kan ni ta med de där block och penna som ligger där? Block och penna. Och här i de här trunkarna så finns lite ishockeyutrustning som vi tänkte att ni skulle få sätta på er. Och jag kan tala om nu för männen här att de här ishockeyväskorna, de innehåller axelskydd, byxor, tröja, hjälm och handskar. Och frågan är, kommer era respektive fruar att hinna sätta på sig den här utrustningen på 2 minuter? Axelskydd, byxor, tröja, handskar och hjälm. Då skriver ni utan att visa väldigt viktigt. Ni kan komma fram här, ställa er vid varsin sån här. Jag kommer vara domare där, har jag den här. Och så väntar du ni till vi har skrivit klart. Får vi hoppa ur skorna nu eller? Vi kan förbereda lite grann, ja. Det är väldigt trevliga här. Jag ska säga som det är, Kim, hon har frågat mig vad hon ska på sig. Jag har tänkt hela tiden vilket passar bäst till de där hockeybrallorna. Är ni färdiga då? Ja, vänta ett tag. Är ni färdiga? Ja. Ja, då kan ni ta, och du kan fälla över så inte du syns. Så ska får ni gå fram här och titta lite om ni vill. Ja, men inte visa, ta med blocken i. Så får ni stå här bredvid och titta. Ja, byxorna också. Kan jag stå här bakom? Ja, helst inte. Så. Är ni beredda nu? Då har ni 2 minuter på er. Från och med nu! Oj, var det en sån stor? Ja, det var en sån stor. Ja, det börjar bra i alla fall här. Här är en som har spelat ishockey för, det ser man någon väg. Ja, det är lång tid kvar. 1,5 minut kvar. Åh, det är snygga byxor också detta. Vi ser hur det går här. Det här är jättebra. Byxorna ska helst sitta upp också. Hur mycket tid är kvar? Det är knappt 1 minut kvar, så det är gott om tiden nu. Ja, det där behöver du inte bry dig om, Ström. Nej. Så. Ja, det är klart. Vi är klart nu, Ström. Du är klar, det räcker. Du tog klubban, så är du färdig. Så. Det är fortfarande 1,5 minut kvar och 1 till färdig. Kim har tagit på sig skydd som inte ens fanns. Det är otroligt. Jag känner att jag skulle vilja hjälpa till, men jag får väl inte det. Det är 5 sekunder kvar. 4, 3, 2, 1. Där är det. Ja, det bästa av allting är att ni har satt på er armbågsskydden på knäna.
svaga brister. Ja, det är, ja. Och det här är också väldigt snyggt, detta här. Det var detta jag ville hjälpa till med, men jag vågar inte lägga mig i. Ja, Agneta, du får göra en bedömning så ska jag räkna poäng. Alltså om man utgår från vad som skulle hända om man kom ut på plan så tror jag inte att Kiki skulle vara... Nej. Det här är inte riktigt klart där. Men, och du som har så här fint märk, du måste ju se vem det är som brukar ha den här tröjan. Ska jag hjälpa dig lite här, ska du se. Ja, det står fina namn här förstås. Ska vi se vem det brukar... Jag kanske drar den bakom fram så här. Ja, just det. Titta, ja. Ja. Och vända på den ordentligt. Titta, ja. Och där ser jag. Nej, så och det där... Fast, nu såg inte jag här under här hur det såg ut där. Ser var det okej okay med skyggen och så? Det såg mycket bra ut under här, kan jag tala om. För jag vet inte det här med armbågsskyggen på benen. Jag tycker man... Jo, men det känns bra. Det känns väldigt bra. Men du vet att sen är det benskydden och de blir väldigt knöligt på dem. Ja, men de tar på armbågarna. Du vet, man får skydden vad man vill. Jag skulle säga att det var en godkänd och två... Tycker du det? Jag tycker att Kim är godkänd också. Vad säger publiken? Tycker ni att Kim är godkänd också? Jo då! Jag står emot! Nu vet vi inte vad vi ska säga. Bosse, du får vara enväldig domare. Jag avgör att Kim är godkänd. Men som ni vet... Nej, inga bud. Det är nämligen inte så att man får poäng bara för det. Utan nu är det ju så att du vill ju att Kjell kommer fram här. Då har jag alltså... Nej, skulle han egentligen då ha skrivit här. Då ska vi se hur han har skrivit. Ja, det var väl himla gulligt. Jag skulle ha skrivit nej. Ja, men då blev det ju tyvärr ingen poäng då. Men det hade kunnat blivit då om du hade sagt. Ja, då tackar vi för det. Det blir ingen blomma för det. Då går vi vidare. Ja, då ser vi här godkänt här och så får vi se här då. Jag är en blygsam man, jag skriver små bokstäver. Men det blev poäng. Och så går vi ett steg till då. Där var det då, ska det nu stå. Ja! Så vill jag veta detta borta. Innebär om jag ska sammanfatta poängställningen här, det syns knappt här, men om det är någon som ser här bakom så ser ni att vinnare blev alltså Kim Andersson och Lars Naumburg som har 5 poäng, maximal poäng. Och Kiki och Kjell kom tvåa och Hasse och Monica kom på en hedrande tredje plats. Då så ska vi, ni få någonting att roa er med då under de mörka höstkvällarna. Så att då får vi be och få gratulera. Det kan ni hålla på med på kvällarna. Tackar, tackar. Men den här tävlingen är nämligen oerhört... Du får hjälpa med det. Oerhört rättvis, så att vi har precis lika fina andra pris och tredje pris. Men, vi ska se när du är färdig. Varsågod. Andra pris. Och här, tredje pris. Nej, det är blomstofall. Men sen har vi har ju fått låna den här av landslaget. Svenska ishockeyförbundet bad oss att vi skulle skänka den av damerna som var snabbast. Det här är ett hederspris. Tänk att springa omkring med den på Kungsgatan, va? Ja, gratulerar. Nej, men alltså ni, vadå? Den som vann. Det är ni som vann, den av damerna. Ja visst, den som vann. Då så, då ber jag på att tacka så mycket. Ska vi ta och gå och äta lite glass? Ja, tack. Mm. Tack.